Bra. Sådär. Berätta varför det är så fint med mandolin. Ja, mandolinen har en lång historia och är ju på något sätt besläktad med fiolen. Det är samma stämning, ungefär samma skallängd. Det finns ju mycket skillnader mellan en mandolin och en fiol, eller en violin så att säga. Men, man spelar den med plektrum, det är ett plockinstrument. Väldigt trevligt instrument, det är lätt och behändigt och litet, får plats överallt. Du kan visa lite. Ja. Lyft upp den här och kameran. Ja, tjusigt, det är vackert. Ja, det är ett vackert instrument. Och det är, just den här modellen är ju en amerikansk modell. Den italienska originalmodellen har en mera lutform här bak. Medan den här är en platt sak. Mm. Ja, men det är ett trevligt instrument. Och det är, framförallt så kan man då spela, passa väldigt bra att spela fiollåtar så att säga på en mandolin. Mm. Så att man, det finns en stor repertoar. Du har ju lite folkmusikbakgrund. Ja, eller, visst. Ja. Vi har ju jobbat lite grann och spelat in musik i Hälsingland. I Hälsingland, ja, precis. Och det är från de trakterna jag kommer. Det är den musiken och den traditionen som jag också spelar. Mm. Och det var det som fick mig att spela mandolin. För att fiol är ett helt underbart instrument. Men det ställer till det med stråken. Det är den som gör att det blir svårt att spela. Ja, och du spelar ju stråkinstrument. Ja, jag spelar nyckelharpa har jag ju som stråkinstrument. Då. Men Berätta om det då. Vad du bygger ju så. Ja, jag bygger nyckelharpor också. Och renoverar nyckelharpor. Mm. Nyckelharpan är ju ett är ju också, man kan väl säga att det är också besläktat med varandra. Men det är en skillnad mellan en nyckelharpa och en fiol. Mm. Som instrument. Mm. Stråken är kortare. Du har tangenter på en nyckelharpa. Du har fasta positioner på en nyckelharpa. Mm. En fiol har inga band. Till exempel som man har på en mandolin så sitter det som band som de heter då. Det står fasta positioner som man spelar på. Det finns inte på en fiol, utan det gäller att hitta rätta då. Nyckelharpa är samma sak då, att du har ju fasta positioner som du hela tiden spelar på. Mm. Men du, varför, jag menar, när vi träffades för törs man säga det, typ 30 år sedan. Ja, precis. Eller något sånt. Ja, på den tiden jag gjorde rockprogram och sådär, då var ju du ja, då var jag rock'n'roller, Ja, med just långt svart hår. Ja, och håret ramlade ju av. Och folkmusiken har jag alltid haft. Ja, men varför, vad hade du för instrument då då? Ja, då spelade jag ju elgitarr. Mm. Sådär. Men jag har alltid hållit på med musik, oavsett genre. Och folkmusiken har ju legat mig närma om hjärtat alltid. Och jag känner mycket folk som spelar folkmusik. Mm. Och, du är med i folk-tv också. Ja, jag är med i folk-tv. Ja, jag är ute efter. Det är ju lite liksom punkrock och liksom röj och liksom stage diving eller vad det är och sånt där. Ja, precis. Men jag vet inte. Fester med otillåtna brusningsmedel. Och, men, varför släpper du det då? Eller? Ja, men då pratar vi om landsbygden. Jag menar, den ultimata punkaren är väl fordonslös och dricker roliga mängder. Mm. Otroliga mängder. Finns det nyktra punkare också? Så att säga. Ja, straight edge. Rörelsen är ju så att säga punkare i ursprungligen. Mm-hmm. Och de är ju väldigt, dricker väl inget starkare än vatten tror jag. Mm. Okej. Okay. Och jag tror det i alla fall. Vi får ringa Umeå och fråga. Jag tror det. I och med att det är premiär och allting. Och ja. Du undrar varför jag var i garaget redan när du kom. Ja, det var för att jag håller på och provar. Och så drar jag ut en sladd och så får jag starta om allting. Ja, det blir ju varför, så. Varför är det så? Dagens teknik. Jag vet inte varför dagens teknik är så. För att det var inte så förr. Nej, det ska startas om mer idag. Reset och Reset och bota.
ska man väl göra, va? Bota, ja. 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 Så att varje gång jag drar ur hörlurarna här, ur datorn till exempel, ja, då får jag liksom... Då släcks hela programmet ner. Ja. Fan. Inget kul. Men då vet jag det. Då tejpar jag för den här sladden och så ska jag inte göra den fler, röra den fler gånger. Ja, men du... vad gör du annars då? Ja, annars jobbar jag på och sliter mot pension. Mm. Och pensionssparar och får gula orange, eller orangea kuvert och skrattar gott. Ja. Men ja, det är det jag håller på med. Och så sen så renoverar jag, bygger nyckelharpor på fritiden och spelar mandolin så mycket jag kan. Ja. Det är väl det jag gör i mitt liv. Har du varit hemma i affär eller någonting då? Nej, det har varit dåligt med det. Det var, när vi skulle åka upp så brann det där så mycket så att det var inte läge att åka och hälsa på. Folk då, de folk hade flydde från sina hem då, så att det var inte läge i somras. Mm. Men vi siktar väl på en resa dit. Vi kanske ska spela in lite mer av Lillstickan. Ja, jag tror vi får åka upp och hälsa på Stig och pojkarna där. Har du pratat med han på sista tiden? Stig har jag inte pratat med personligen, men han kanske ringer efter det här. Han har ju inte Facebook och sånt. Nej, han har, men det kanske är någon som berättar för honom. Ja, att jag har sagt han att jag... Hans kära hustru. Ja, då. Ja, Roland har jag pratat med. Alltså, ja. Hur mår han då? Ja, han mår alldeles utmärkt. Hälsar. Kan berätta. Han har inte heller Facebook. Roland, men... har han kvar sin den här valpen? Ja, han har kvar valpen. Simon? Ja. Det är den jag ska köpa. 25 000 sa han. Ja. En valp är alltså kanske en... kanske gått upp till 30 nu. Va? Efter det här. Tror du det? En valp är alltså sån här gammal fin... militär transportbil kan man ja, säga. Ja, precis. En svensk Jeep. Ja. Mm. Väldigt fin och väldigt rostig var den. Ja, väldigt fint. Jag har hittat en favorit, en sån här Haglund, eller vad den heter. Haglund, Hägglund heter det. Alltså jasse. Samma ungefär, fast med band, larvfötter. Ja, det är lite modernare då, eller? Nej, det var samma tidsera. Och den tar sig ju fram överallt. Det är som en... snöskoterbil liksom, det är, på något sätt. Det är perfekt att ha här ute i Tumba, tror jag. Ja, det är det. När snön kommer. Det är terränggående och du kan åka i vatten med den upp till ett visst djup. Och det, ja. Även i Skarpnäck kanske? Även i Skarpnäck tror jag. Ältasjön skulle vara perfekt att ta sig förbi. Okej, okay. Ja, vi får hälsa till grabbarna i Make My Day. Ja, Make My Day. Mashy. Mashy släpper en ny skiva idag, va? Mm. Ja. Härligt. Isodor. Tror jag precis. Men finns han... på Spotify. Ja, gör det. Precis. Ja, vi pratade om det, att han skulle komma förbi och ja, kanske köra något. Ja, vad kul. Köra någonting live. Ja. Och Dennis och Kef har släppt det här förres, strax före sommaren. Mm. Toffer tror jag också har gjort någonting, va? Ja. Samarbete. Ja, Martin, han bor i Spanien. Martin bor i Spanien, men jag tror att han lägger sina, vad kallar de det för? Riff? Nej. Rhymes. Rhymes heter det, ja. Jag ser heter beats. Och, ja. Kan du inte det här? Nej, jag kan inte. Schyssta rhymes. Ja. Vad händer, jag? Ja, vad händer, jag? Ja. Nej, men det är goa människor vi har haft runt oss. Fantastiskt. Och folk TV-familjen. Ja, precis. Ja. Men du, ska vi köra en avslutningslåt då? Och så hoppas du kommer tillbaka hit. Eller? Ja, precis. Jag tar en liten korting här och så får du trycka på stopp. Och måste väl tacka de tittarna vi har precis. Haft, va? Alla åtta. Ja, åtta stycken. Nej, jag vet inte hur många det är, men det kommer säkert bli många i slutet också här. För att, ja, de... De upptäcker ju allt eftersom. Ja. Ska vi se här. Du kan gärna... Är den kort, sa du? Ja, kort och kort. Jag kan väl hålla på hur länge du vill, men... Kör flera varv. Ska vi se här. Ja. Jag måste hitta här. Jag ska ha en liten klämmig slutvideo här. Ja, precis. Okay. Jag kan väl förbereda mig lite grann och underhålla publiken. Och... Du kan köra. Ja. Bye bye.